Så nu vet jag. Jag vet exakt vad det krävs. Jag har fått spela en landskapsmatch redan nu. Vid 19 års ålder. Jag vet exakt vad det är som krävs nu. Zlatan har lärt mig väldigt mycket under. Det var bara en match vi spelade. Vi var träffades på det typ ungefär en vecka. Man lärde mig väldigt mycket under den tiden ändå. Och här ser ni. Han lärde mig, man ska vara bäst liksom. Man ska träna mest. För att bli bäst så måste man träna bäst. Man måste göra allting bäst liksom. Man ska vara bäst när det gäller. Så jag bara ut efter matchen direkt. Ut tidigt på morgonen och bara sprang. Jag sprang för mitt liv liksom. Jag ska springa hela tiden. Vet exakt vad som gäller för att man vill bli bäst. Det gäller att träna bättre än alla andra. Nästa match är hemmamatch mot PSV. Inte direkt den enklaste matchen där i ligan. Men de är väldigt bra. Men om vi ska ha en chans i den här ligan så måste vi slå dem också. Som jag säger, 4-3. Jag är ensam på topp där. Som alltid. Vi får en chans här i 54 minuten redan. Väldigt bra. Dudes passar över till mig. Jag är fri. Men jag failar till touchen kan man ju säga. Jag skulle nog skjuta direkt men jag failade till det lite. De får en chans här. Brian Ruiz sätter den 61 minuten liksom. Det var väldigt tungt kan man ju säga. 61 minuten. Det hände verkligen ingenting i första halvlek. Och man kan ju säga att det inte hände så mycket i den här matchen totalt. Det kan man sluta 1-0. Väldigt snabb match. Det hände verkligen ingenting. Vi hade den där chansen. Jag failade med touchen och allting blev åt helvete. De kontrade och gjorde mål på den. Så det var liksom allt det. Vi går nästa in i match mot FC Twente. De har ju några bra spelare de faktiskt. De har ju den där, vad heter han? Tadic, så heter han. Han är jäkligt bra faktiskt. Och sen den där Konstantin, jag vet inte fast som han heter, men det är något som anfaller väldigt unglovande. Vi får en chans här men vi failar på den. Här har vi Tadic med bollen, han slår också in inlägget, väldigt bra inlägg. Och det är väldigt nära att det blir mål också, väldigt bra. Lite tur hade vi där, mål som verkade inte ha någon chans om den hade gått innanför stolpen. Men som jag sa, Tadic väldigt bra där. Via bollen här, passar upp till mig, men jag har bollen. Jag känner att jag ska springa igenom, jag ska göra det här. Jag kutar, jag springer, jag skjuter. Men det är också en väldigt bra räddning av deras mål igen. De har chansen med bollen, springer ner, Promes in på Konsta, vad heter han nu då? Det är en stråk, Konstagnos. Så heter han, jag menade i början. Visste inte riktigt vad han hette, men han är väldigt bra också, ung och lovande. Väldigt bra på karriärläge också faktiskt, om ni undrar det. Jag har bollen här, jag vrickar in den lite på sidan, jag skjuter. Men vad fan händer? Jo, jag missar målet. Jag var 99% säker att jag skulle sätta den där. Så fin vrickning. Mittbacken hänger inte med för 5 öre. Men vad gör jag? Jag missar målet. Herregud. Och de leder med 1-0 fortfarande här. Brauma till Tadic. Tadic stannar upp. Tillbaka till Brauma. Brauma heter han ens så? Det är frågan. Brauma kanske han heter. Jag vet inte fan. Som han sett den i 8:e minuten. Och det där var spiken i kistan. 2-0. Och jag får bollen, sista chansen är 90 minuter. Jag känner, jag bara springer. Spring, visa att jag har speeden, styrkan och allting. Men det är också en väldigt bra träning av deras mål igen. Jag har haft lite svårt med målskytte på senaste tiden kan man ju säga. Men matchen slutade 2-0 till FC Twente. Nästa match är emot, vad heter de? NEC på hemmaplan var det väl. Och där ser ni deras tröjor liksom, väldigt roligt liksom. Båda är typ svarta, så vi kör ju våra vita, de i sina svarta. 4-3 formationer fortsätter vi med. Passar en väldigt bra passning till Nonnisse. Slår också ett bra inlägg, ett lågt inlägg, men det blev inte så mycket av det. Jag plockar upp bollen, vrider runt, skjuter, men det är precis utanför. Känns som jag måste få in den där målet nu. Alltså det var länge sedan jag fick in mål. Måltorkan börjar komma. De skriver redan i tidningarna vart målet har varit. Det har gått en 3-4 matcher nu liksom. Jag får bollen här, skjuter med en mål. Så han klistrar den där till och med. Väldigt bra räddning där. Ja, bollen här i andra halvleken passar ut. Passar till mig igen. Jag får chans. Jag skjuter, men det är en till. Väldigt bra räddning av mål. Sen failar vi upp det där med returen. Sen får vi en till chans, en väldigt bra passning till mig. Jag är fri, ska jag få slut på måltorkan? Jag springer, visar styrkan, jag skjuter. Och den glider in, äntligen. 6:e målet i ligan, sätter i 65 minuten.
backen slet och drog och gjorde allting för att stoppa mig där, men jag fick ändå in bollen till slut. Jag visade verkligen styrka. Min gubbe har ju typ, har typ 72 i styrka eller någonting. Det är alltid någonting. Det hjälper ju verkligen mycket i den där lägena. Sen fick jag precis den under han där. Det var ju lite tur. Men sen tar vi ett byte på det och matchen slutar faktiskt 1-0 till oss. Jag gjorde enda målet och fixade 3 poäng till oss mot NEC som det heter. Men det är slutet för den här videon. Hoppas ni gillar den här. Lämna gärna en like också. Följ med på alla sociala medier. Facebook. Jag finns på Twitter. Jag finns på Instagram. Allting liksom NCHD förutom på Twitter heter jag Jansson helt enkelt. Men det är allt för mig. Så hoppas ni gillar den här. Droppa en like. Kan vi få över 100 likes. Väldigt tacksamt. Men det är allt för mig. Så hej då.